min historia. Och jag träffade Elliott Smith en gång. Och det var i Stockholm. Så efter en spelning hade jag spelat på studion 1998. Och jag gick ut på ett ställe som heter Kvarnen efteråt. Och drack öl. Och han kom dit och var otroligt starstruck. Jag tänkte så här, jag måste ju säga hej till honom. Måste man göra när han är här? Och, så jag satt och tittade, han satt några bord bort. Så såg jag att han gick på toan och då tänkte jag, nu. Så då stack jag mot toan och så mötte jag honom precis när han kom ut från toaletten. Så, det blev inget bra. Jag hade väl druckit en öl för mycket kanske och stapplade till och greppa hans hand och great show man, great show, thank you. Han såg ut ungefär lika livrädd som han gjorde på Oscarsgalan. Sen spelade jag förband till honom ett år senare och då tog jag att jag tog sin toys och bara upp. Så jag hade min chans att bli en låt som heter Whatever. Tell me stuff that's so plainly untrue. If you'll be straight with me, I'll be straighter with you. And if you're all done like you said you'd be, what are you doing hanging out with me? And I don't want to do anything for a long time. Whatever you're doing now probably suit me fine. If you're all done like you said you'd be, what are you doing hanging out with me? What are you doing hanging out with me?